4107 är talfälten geometris anges så fallkvoten och beräkna summan av de 12 första talen. Så har vi A. Är det, om vi tittar på K då, det är den som vi måste 8 dividera med 5. Är det lika med 11 dividera med 8. Så om vi räknar 8 dividera med 5 så fick vi 1,6. Alltså K är lika med 1,6. Är det lika med 11 dividerat med 8? Det är 1,375. De är inte lika. Så det här är A är A är nej. Det är inte geometrisk talföljd. Så vi provar B. 64. 48. Nej. Jag behöver inte skriva ju. K skulle vi titta. K är lika med 48 dividerat med 64 är det lika med vad blir det nu då? 36 dividerat med 48 är det lika med 27 dividerat med 36. Ska vi kolla? 48 dividerat med 64, det är 0,75. 36 dividerat med 48, det är också 0,75. 27 dividerat med 36, det är också 0,75. Bra. Då är det bra. Nu skulle vi leta efter vad sa de att skulle säga. S av n är lika med. Nej. Fel, nej. Jag skriver fel. A multiplicerar med K upphöjt till N subtraherar med 1. Dividerar med K subtraherar med 1. Vi skulle leta efter 12 första talen. Så har vi S sub 12. Är lika med A var 64. Så. K som är 0,75 har vi räknat upphöjt till 12 subtraherar med 1. Dividerar med 0,75 subtraherar med 1. Skärmen. Så har vi 64 multiplicerar med 0,75 upphöjt till 12 subtraherar med 1. 2 då stänger vi, dividerar med parentes också. 0,75 subtraherar med 1. Så har vi 248 ungefär. 248. Ungefär där. Vi tittar på C. 32. K då. Har vi 40 dividerat med 32. Är det lika med. 50 dividerat med 40. Är det lika med. 62,5. Dividerat med 50. Ska vi kolla om det stämmer. 40 dividerat med 32. 1,25. 50 dividerat med 40. 1,25 också. 62,5 dividerat med 50. 1,25 också. Och då räknar vi. S sub 12 också. Är lika med. Första talet är 32. Det är geometrisk talföljd. Vi fick ju 1,25 allihopa. 32 multiplicerar med. K som är 1,25 har vi räknat. Och på till 12. Så tar vi 1. Dividerat med 1,25. Så tar vi med 1. Så. Jag tar lite ner. Så. Så får vi 32. Multiplicerar med 1, nej det ska vara 2. Så. 1,25. Upphöjt till 12. Så. Så tar vi med 1. Två stycken där. Dividerat med. Parentes igen. 1,25. Så tar vi med 1.
Eller ni kan bara skriva 0,25. Det är också okej. Men jag vill göra på det här sättet. Så det är ungefär 1735. 1735. Då har vi det kvar. Så det, ska vi titta. K är lika med 5 dividerat med 4 är lika med 7 dividerat med 5 är lika med 10 dividerat med 7 är lika med 14 dividerat med 10. Ska vi se. Så 5 dividerat med 4, det är 1,25. 7 dividerat med 5, det är 1,4. Det ser vi redan där, att de är inte lika. Så det är ageometrisk. Okej? Okay?